Vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Startbilen rullar för en extra provstart om 1 minut. Sekunder. 30 sekunder. 15 sekunder. 100 kvar. De är iväg i dagens 7:e lopp. Det börjar med galopp för nummer 4 Briodin. Galopp även för nummer 8 Gärdsjö Mynta. Bra inledare 2 Hedda Nanook med 5 Neon Tabak på utsidan. Vi har 5 Neon Tabak som provar för täten, tar också över kommandot här i mitten av den första svängen. Under avancemang via tredje nummer 12 Heytin. 12 Heytin fram som etta i andra spår, kommer upp utvändigt om nummer 5 Neon Tabak. Får svar om täten med nummer 12 Heytin då snett på utsidan. 500 meters passering, vi kommer till halvvarvet på kilometertiden 1:27,5. Då har vi haft galopp för nummer 12, Heytin. Vi har 2 Hedda Nanook i rygg på ledaren. Först i andra spår där bakom nummer 3, Sia Tabak. Följs av nummer 9, Trollskärs Alvin. Längre ner i andra spår, 10, Myllkär Sior. Invändigt som 3 nummer 1 Gangan. Fjärde ytter för 8 Gärdsjö Mynta. Fjärde invändigt för nummer 11 Ullis. Tillbaka efter sin galopp i andra spår längre ner nummer 12 Heytin. Galopp på nytt för 12 Heytin när vi når 1000 meter på 1:29. Med nummer 5 Neon Tabak i täten. Snett på utsidan 3 Sia Tabak. Andra ytter för 9 Trollskärs Alvin. Tredje ytter för 1 Gangan. Vi har invändigt läge för 2 Hedda Nanook, liksom för 11 Ullis. 10 Myllkär Sior längre ner på gång via tredje spår. 8 Gärdsjö Mynta. Problem för 3 Sia Tabak. 9 Trollskärs Alvin då på gång via tredje spår. Längre ner också nummer 8 Gärdsjö Mynta. Men de har en bra bit fram till nummer 5 Neon Tabak som dundrar på där framme. Fram som 2:a 9 Trollskärs Alvin.
Med som tredje längre ner nummer 8 Gärdsjö Mynta. Med den 9 Trollskärs Alvin som kommer upp utvändigt om nummer 5 Neon Tabak. Bakom de här två... Diskvalificerad nummer 12 Heytin. Bakom de här två följer 8 Gärdsjö Mynta. Lucka ner till fjärde hästen som är ett Gangan. Kommer utgången av den sista svängen en trio en bit före de övriga grepp. Just nu 9 Trollskärs Alvin. Där bakom finns 8 Gärdsjö Mynta. Som provar nu att utmana när upploppet är kvar. 9 Trollskärs Alvin är i andra spår. Här kommer 8 Gärdsjö Mynta. Och utmanar med 100 kvar. 9 Trollskärs Alvin. Här är 8 Gärdsjö Mynta uppe på utsidan. Och har kopplat greppet den sista biten inåt mål. Nummer 8 Gärdsjö Mynta. Alvin och 3 nummer 1 är Gangan. Ordningsföljden 8, 9 och 1. Gärdsjö Mynta är uppförd av Per och Katarina Lisell. Det är Roger Andersson som äger, Robert Wilhelmsson tränar och körde till segern. Segertiden 29 och 9. Hederspris till segrande hästs ägare. Ja, det gjorde hon... Det där gjorde hon bra med den där galoppen också under loppet, Robert. Ja, det gjorde hon. Det är en fin häst. Det hon visade förut. Det är bara att hon har varit lite för laddad tidigare. Men vi börjar få ordning på det, tycker jag. Du gav inte upp hoppet alltså när galoppen kom? Nej, egentligen var det bra så att vi kunde få en rygg lite lättare. För hon var lite för laddad när hon var utan rygg där. Så helt tokigt var inte någon ställe så snabbt. Har du väl koll på stallkamraten där framme också, Neon Tabak? Ja. Jag trodde det skulle bli lite svårt att kunna plocka ner det, men han somnade till lite på långsidan, han varit själv för länge, så han tog ett tag innan han tog om. Fin prestation av det här stoet i alla fall. Ja, hon gjorde det jättebra. Jag hade lite strul där, 800-900 kvar när de stannade framför och gick ut snävt. Men det var bara skicka på fjärde och åka med sen, så var hon väldigt bekväm till stabil. Grattis! Tack så mycket! Segerreferering får vi av Gärdsjö Mynta och Robert Wilhelmsson.